Jag heter Nathalie Björn, är 17 år och spelar mittback i AIK. Jag är en väldigt glad, positiv och energifylld tjej som har bott i Uppsala hela mitt liv och kommer nu till Solna för att spela för AIK. Mina styrkor som fotbollsspelare är att jag snackar väldigt mycket på plan. Lite av en ledartyp, vill vi gärna styra och ställa. Och sen är jag rätt lång också, så mitt huvudspel underlättar då. Förutom fotboll så har jag spelat innebandy ett tag också. Men jag var tvungen att lägga av när jag var 13. För jag fick välja mellan innebandy och fotboll. Jag valde fotboll för att jag ville kunna tjäna pengar på det jag älskar att göra. När jag inte spelar fotboll så brukar jag vara hemma med familjen, ta det lugnt, bara vara med kompisar. Speciellt Filippa Angeldal, som vi har varit bästa vänner väldigt länge och tagit steget från Sirius till AIK tillsammans. Och nu så ska vi fortsätta vår resa. Omställningen från Sirius till AIK har varit rätt alltså lika ändå. Här i AIK så är det ett jämnare lag, lite proffsigare, så vi spelar allsvenskan och lite mer resurser. AIK är ett mer sammanhållet, lika nivå lag än vad Sirius var. Det jag lärt mig framförallt i år i damallsvenskan är att man behöver mycket rutin, att man behöver vara duktig, man behöver vara stark, man behöver vara snabb, man behöver vara alltid på tårna helt enkelt. Man kan inte vila en sekund för då smäller det till direkt. De som har tytt mest för mig under min fotbollskarriär är min tränare Christer Angeldal som har hjälpt mig och stöttat mig i Vostertort och min pappa Andreas Björn. Folk vill veta hur övergången från Sirius till AIK varit och hur man har det här borta i Solna. Det är kul att få veta att folk ser upp till en och skulle vilja vara som en. Man måste vara bra på fotboll och kunna prestera när det väl gäller. Att få spela i A-landslaget och i PSG. Vi behöver hålla tätt bakåt och ha en striker som gör mycket mål. Vad hittar ni den strikern? Det får vi se. Om 3 år när vi ses igen så spelar jag fortfarande i Allsvenskan förmodligen. Förmodligen i ett topplag och lagkapten i en startelva någonstans. Om det blir AIK eller inte får vi se.